42-40. Som vi ser här med värdena. Så om ni har läst det innan så kan vi se att det finns successivt att vi ska observera där. Vi börjar med ett A då. Bestämmer medelvärdet och standardavvikelse för dessa värden. Så vi kan lägga värdena 510. Som ni ser där nu. 520, 530, 540, 540 till. 550, 560, 570. Och det är 8 stycken ska det vara. 2540. Okej, okay. Sen skulle vi titta på medelvärde standardavvikelse, trycka F1. Så har vi standardavvikelse som ni ser här nu. Så har vi 540. Nej, medelvärde menade jag. Standardavvikelse 20. Vi kan skriva det kanske. Så har vi x-bar som är medelvärde 540. Och standardavvikelse är 20. Står där. Skulle vi titta om vad händer när vi subtraherar varsin varenda mätvärde, värdena där då. Så vi subtraherar 500 så har vi 10, 20, 30, 40, 41, 50, 60, 70. Så om vi tar F1 igen så ser vi att vi har medelvärde som är 40 och standardavvikelse som är 20. Så det ändrade inte sig. Vi skriver bara här. 40. S är fortfarande 20. Som ni här ser nu kanske, vi har subtraherat 500 ju. Så det påverkade. Att medelvärde bara blev 540. Ska vi titta. Så om man tittar på egentligen i sin nu så har jag subtraherat ut allt den här med 500. Och sen dividerar jag med 5. Så jag kan tänka att då får jag 40 dividerat med 5. Så får jag 8 egentligen. Men jag vet inte med det standardavvikelse. Vi kan väl titta på det. Så här har vi exit. Så ändrar vi allt. Egentligen 10 dividerar vi med 5. Därför det har vi subtraherat redan. Så har vi 2. 4, 6, 8, 8 igen, 10, 12, 14, F1 för att hitta dem. Så ser ni att, vad har jag gjort för fel nu? Ah, 12 där ska det vara. Så, F1. Där så ser ni att det är 8 nu. Och sen 4. Så det är sant den vi har sagt att bara att dividera den också med 5. Så har vi 8. Och dividera även den med 5. Så fick vi 4. Så. Vad ska man subtrahera respektive dividera med? För att få ett material som är medelvärde 0 och standardavvikelse 1. Så om jag multiplicerar, ser ni att när man har subtraherat med 500, den här, så fick jag bara 40. När vi får subtraherat 540 allihopa, den där, så antar jag att jag får 0. Så jag skulle subtrahera med 540. Och jag skulle dividera, som ni ser här, jag har dividerat med 20, så fick jag 4. Så om jag skulle dividera det med 20 också, subtrahera med 540, subtrahera. Och sen dividera med 20. Kanske jag kan visa det ändå. Så. Jag gör så här, exit. Jag gör från första början.
Om jag tar parentes kan jag säga, som ni ser där, nej, 510. Subtraherar med 540, dividerar med 20, så får jag negativ 1,5. 520, subtraherar med 540, dividerat med 20, så får jag negativ 1. 530, subtraherar med 540, dividerat med 20, så får jag negativ 0,5. Nu har jag 540, så kan jag tänka att det är 0 också. Och som ni ser här nu, det är också 10 mellan dem, mellan dessa, så kan jag också säga att det är negativ 0,5. Och 60 är 20, så har jag också negativ, vad fick jag där nu då? Nej, positiv den här gången, 0,5, därför det är större. Och det är positiv 1. Och sen den sista, 70. Ja, jag tar den lika bra att ta den. 570. Så tar jag här den med 540. Dividerat med 20. Så får jag också 1,5. Så nästa, ser du att de tar varandra. Negativ 0,5, jag har 0,5 där nere. Jag har negativ 1, jag har 1 där nere, negativ 0,5, jag har 0,5. Ser ni att de tar varandra? Så min just nu är 0. Och sen min, vad heter den nu då? Medelvärde är 0 och standardavvikelse är 1. Så kan man se redan här, som vi har gjort här.